Hej på er! Jag hoppas att ni hade en mycket trevlig första advent. Jag var ute och gjorde grejer som det här, till exempel. Eftersom jag bor utomlands så finns det saker här som ni kanske aldrig har hört talas om. Och jag tycker att det är lite min uppgift att belära mina tittare om vad som finns på andra sidan Sveriges gränser. Så idag ska vi ta en titt på tyskt julgodis, eller söta saker som man i Tyskland inmundigar vid juletid. Tyskland är ett land med väldigt många regionala traditioner och sånt, och det finns mycket regionala livsmedel. Det finns speciella leverpastejer från olika regioner som då liksom är olika typer av leverpastej. Det är inte bara att den här leverpastejen kommer därifrån, utan det liksom finns någonting speciellt med den. Och detsamma gäller till exempel pepparkakor i Tyskland. Och någonting som man ska tänka på är att i Tyskland så är pepparkakor inte som i Sverige hårda, tunna kakor, utan de är lite mer som gingerbread, alltså de är faktiskt lite tjockare och mjuka. Och även här finns det regionala varianter som är, ja, de är liksom annorlunda. Det är inte, liksom när man pratar om Sverige så är, och säger pepparkakor, då tänker man oftast liksom på en sorts kaka. Men i Tyskland så kan det betyda väldigt mycket olika beroende på vad man kallar dem. Alltså, man kan säga att pepparkaka, eller Pfefferkuchen, eller Lebkuchen som det också heter, är ett litet paraplybegrepp. Och det första jag tänkte visa är det här är den sorten jag brukar äta. Jag brukar äta den här med mjölkchoklad och marmeladfyllning. Den här är ofylld, och den är det med mörk choklad. Men det är en pepparkaka som är ganska mjuk. Och jag vet inte vad man skulle kunna likställa med. Det är lite som gingerbread. Alltså det är lite bröd. Som ett bröd som smakar pepparkaka med choklad runt om. Och det här är liksom den helt vanliga pepparkakan i Tyskland. Men sen finns det även de här, som man kallar för Pfeffernüsse. Och Pfeffernüsse är lite hårdare inuti. Det är liksom med sockerkristyr, eller det är med choklad, och de är helt enkelt, ja, de är lite torrare inuti och är inte, de är inte brödiga längre, men det är fortfarande i princip samma sak smakmässigt. Sen finns det här som man kallar för printen, och de här kommer från Aachen. Och grejen med de här som jag älskar är att de ofta har någon typ av liksom krokant i. Det är liksom lite krisp, karamellkrisp kan man säga, i de här. Så att jag älskar att äta de här när det är jul. Ni ser även här att det är verkligen, ja, skyddat. Liksom bara. Och på pepparkaksfronten är de sista pepparkakorna jag tänkte visa de här, som är bakade på oblat, vilket är det är typ av papper helt enkelt. Och man kallar dem för Oblaten Lebkuchen. Det blev lite norskt där. Alltså man kallar dem för Oblaten Lebkuchen eller för Elisen Lebkuchen. Och det är helt enkelt vanliga tyska pepparkakor bakade på oblat papper. Och nu när vi ändå pratar om pepparkakor kan vi ta upp Spekulatius, som är som en pepparkaka när det handlar om Gewürzspekulatius, för de smakar lite som svenska pepparkakor. Men den här sorten är den sorten jag gillar, och det är helt enkelt en kaka med massa smör i. Smör och socker. Och det sista jag tänkte visa som har något med pepparkakor att göra, det är Dominosteine. Och grejen är här att det är, man kan säga att det är pepparkakor, alltså själva brödet i dem är pepparkaka med gelé, och jag tror det är någon typ av marsipanfyllning. Vet ni vad? Vi tar och testar den. Nu ska ni få se. Så ser det ut inuti. Det är alltså liksom typ pepparkaka här, eller Lebkuchen, och så har ni gelé, och så har ni någon kräm där uppe. Någon typ av sockerkräm. Jag tror att det är, det är inte marsipan, men det är säkert mandelmassa av något slag. Bra research, Joakim.
En av mina nya julfavoriter är de här, Vanillekipfel. Och det är helt enkelt en vanlig standardkaka kan man väl säga. Fast med mycket vanilj och florsocker. Så att... premiär. Man blir väldigt dammig i käften. I Tyskland har man även någonting som kallas för marzipankartoffel. Och det är alltså, översatt är det marzipanpotatis. Och det är helt enkelt marzipan som man har rullat till kulor. Så det var ingenting jag kände att jag ville visa. Men det här kallar man för marzipanbröd. Marzipanbröd. Och det är helt enkelt bara marzipan som man har doppat i choklad. Det är liksom, det känns inte som, det är liksom, ja, det är inget speciellt så, men det är, ja, någonting man har i Tyskland helt enkelt. I Tyskland äter man även stollen, och stollen finns det i ett par varianter. Detta är en mini stollen med apelsinsmak, och den sorten som jag brukar köpa, det är alltså en stollen med russin och marsipanfyllning. Man kan väl kalla det lite, inte riktigt en sockerkaka, utan en lite torrare än en sockerkaka, eller tisch. Det är helt annorlunda än en sockerkaka, vad sitter jag säger. Men åh, det är liksom en sån här, kaffebrödskaka om man säger så. Det är inte en sån här liten kex. Så långt är det som en sockerkaka. Och som ni ser är den dränkt i florsocker. Nej, det är faktiskt jävligt gott. Det är det faktiskt. Den brukar ha apelsinbitar i och sådär. Det finns lite olika varianter, och det här är ju bara en mini-variant. Vänta, ska ni få se. Det här, mina damer och herrar, är lite mer en passande storlek för en stollen. Jämför med min mini-stollen. Men jag var ju nu är helt anfådd för att jag letade hela lägenheten efter den här. Den var längst ner i en ryggsäck. Jag var handlare idag, så då handlade jag den här. Den här handlade jag i förberedande syfte. Då fanns inte de här stora. Ja, nu ser ni skillnaden i alla fall. Så, och det sista jag tänkte visa för idag är Baumkuchenspitzen. Och det är en typ av skiktad sockerkaka. Alltså man ser, ni ser det här. Ser ni så är den randig. Och det är liksom någon typ av skikt som de har gjort i alla fall. Den har flera olika vad kan man säga, bakningsytor. Och så är den doppad i någon likör och choklad. Och det här är ägglikör. Jag brukar äta såna här som är doppade i apelsinlikör. Väldigt, väldigt goda. Och jag kommer faktiskt inte ihåg om jag har smakat någon med ägglikör förut. Så det var därför jag köpte de här. Och vi tar och testar den faktiskt på en gång. Så här ser de alltså ut. Smakar sprit, lite ägg. Tycker mest det smakar som en doppad i vodka. Det till och med bränner i munnen. Och de här var sting i. Cool. Gott folk, det var allt jag hade att bjuda på den här gången. Om ni gillar videor där jag testar lite saker och slash eller där jag visar vad som finns i Tyskland för liksom traditionella saker och annat smått och gott, så lämna gärna en like och en kommentar nedanför den här videon, så vet jag om ni vill se mer sånt här. Om ni vill prata med mig kan ni göra det på min Discord-server samt sociala medier. Länk till dem finns givetvis i beskrivningen, samt min musik och allt sånt. Glöm aldrig att läsa beskrivningen under den här videon på alla videor, för det finns alltid mycket matnyttigt där nere. Ha en riktigt trevlig vecka fram till andra advent, och efter det, ha en riktigt trevlig vecka fram till tredje advent och så vidare. Och så ses vi i nästa video. So long. Farewell. Auf Wiedersehen. Goodbye.